Engvall tar neråt Boman. Engvall med ett skott! Oj, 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 vad nära! Oj, oj, oj. Han är ju centimeter från att hitta det bort i krysset. Ja, Lukic bara kan stå och titta. Han är inte alls med i den situationen. Tar emot och i ett väldigt, väldigt udda läge. Snabbt, snabbt vrider han runt och lyckas komma till det här avslutet. Har inte balansen riktigt heller. Liksom chippar den nästan in mot krysset. Fortsatt tryck.